Tjena till den. Fan, gillar ni inte min narcissistfällan 2.0? Jag tycker att den är skitrolig i alla fall. Det är viktigt att säga. Den funkar också då, alltid. Jävla roligt. Men nu tänker jag försöka vara lite allvarlig. Men jag har fortfarande inte hittat någonstans att flytta liksom. Sådär. Jag orkar inte. Jag vågar inte bygga upp förväntningar igen. Och du vet, så visar sig inte vara sant. Så jag jag blir helt jävla förstörd, blir jag helt ärligt, av det. Och sen också se ut som en idiot. Och jag vill inte göra det liksom. Men nu är jag till knallad mönska. Kolla, fin hon är. Hon är typ 80 år gammal. Jävligt stilig för sin ålder. Men i alla fall, jag håller på med en grej. Som förhoppningsvis kan leda till någonting. Som gör att jag kan komma härifrån. Jag kan inte berätta vad. Just nu. Ännu. Först jag vet om det är verklighet eller inte. Jag vet om det blir verklighet. Jag har flera anledningar. Och sen så, du vet, om det inte blir det, då låter jag bara fucka. Men också så vill jag inte att någon ska förstöra det för mig. Så. Jag uppdaterar så fort jag vet något mer. Ja. Men jag vet att jag försöker ta tag i det här liksom. Jag gör verkligen det. Jag är inte så bra på det bara, som jag har klarat många gånger. Det är liksom inte så lätt för mig. Men jag försöker. Och ja, det är fint. Går det bra. Och jag kommer härifrån och kanske får någon form av hjälp som jag behöver liksom. På många, många plan. Ganska handikappad på mer än ett sätt. Men i alla fall, ja. Yeah. Skit händer. Och förhoppningsvis blir det nog bra. Det är poängen med hela. Och till dess så tror jag att jag får sova hos min mamma. Hoppas jag. Det går ganska bra hittills. Vi kommer bättre överens än någonsin förut, gör vi. Så det är en bra grej. Ja, vi är snälla med varandra liksom. Även fast det är svårt ibland. Men ja, vi försöker hjälpa till och mycket jag kan. Och försöker lära mig att laga mat och lite sånt där. Bra grejer liksom som jag inte kan. Jag träffar ungarna mycket. Jag och Hailey lagade mat idag. Faktiskt. Jag spelade in en liten film på det, så jag kanske lägger upp imorgon eller någonting. Vi får se. Vänta, kom. Så ja. Dun. Jag kämpar vidare liksom. Ja, ja. Bam, bam, bam. Fan vad jag är ute och vandrar alltså. Flera mil om dagen alltså. Jag kommer vara så jävla fit snart. Jag är jävligt uttråkad också. Min hjärna håller fan på att implodera. Jag har lite spring flera gånger om dagen. Bara för att inte go crazy. Så det är en bra grej att göra. Snyggare redan. Är du med? Den här hunden, Önska, hon är 13 år gammal tror jag. Det är ganska gammalt för både terrier. Så det här med att promenera inte, den här strong suit längre. Hon vill liksom inte riktigt.
Det måste åt, förstår du. Ja. Livet. Går sakta men säkert framåt. Jag vill knarka, du vet. Men jag gör det inte. För att egentligen vill jag inte. Liksom. Och jag respekterar min morsa. Liksom. Jag skulle aldrig göra så hemma hos henne. Faktiskt. Så det går bra. På den fronten. Fan, inte ens rökt hasch på. Fan. Sen jag blev räckt. Faktiskt. Så jag har inte något, antar jag. Bam, bam, bam. Det blir kallt. Nej, men fan, nu har jag nog inget mer att säga. Men ta hand om er, så tar jag hand om er. Så hörs vi och så ses vi. Vill du säga hej då, Enska? Enska! Enska! Stay black, beep-ups. Hej!